Det ser ok ut på nummer 4, Kaharkus, med tanke på att jag vet hur han brukar se ut, men inte mer. Han springer och ställer och far och tar någon hjälpsteg här och där, så man blir inte riktigt klok på honom. Ulf Olsson försökte dessutom trycka av honom i en andra provstart. Han körde i 400-500 meter faktiskt genom sista sväng, och då flöt det bra för nummer 4, Kaharkus, i snabbare farter. Så att, ja, det är svårt att döma ut honom även om stilen är märklig. Den åttonde avdelningen är vi framme vid, och 4 Kahar QC är ju knappast, han har mycket, men han är knappast någon snabbstartare. Han är faktiskt sist ur startgruppen, nummer 4 Kahar QC. Det är samtidigt som vi har snabbstartaren Lodge i täten. 4 Kahar QC är näst sist, via sist i bild till och med. Med nummer 5 Action Lodge i täten, följt av nummer 2 Spicy Hav. Bakom nummer 8 Cabanossi i andra spår, längre ner nummer 6 Pampalot, som är kvar ute i tredje spår. Det får jobba sig fram till Fighting Backs som 3 i andra spår, 50 ytter. Det finns 10 Melby Limon, och så sladdar de nummer 4 Carl QC en bit efter. Men han lär vara på gång. Här kommer han, nu söker sig också nummer 10 Melby Limon, som är först fram via tredje. Det är också när nummer 6 Pampalot tar över täten, 500 meter på 1.13,5. Här kommer nummer 10 Melby Limon via tredje. Vi når halvvarvet, alltså 13,5. Och 10 Melby Limon här först ytter. Här kommer 4 Kahar QC, Micke. Vad säger de första av 900 meter av loppet? Ja, jag undrar om det här blir lite rörigt för kuskarna. Nu tänker de, ja, nu måste ju kanske den släppa här till nummer 10 Melby Limon. Och sen kommer Kahar QC, och då har väl i sin tur tänkt sig släppa till den. Ja, det är väl troligt. Ja, nu släpper han över till Pampalo faktiskt. Och det lär bli tredje invändigt innan det här är klart, kan man tro. Och 4 Kahar QC då får överta täten från Pampalo. 1000 meter är 14,2. Och då har vi nummer 4 Kahar QC i täten. Ja, vad tror du Ulf Erikssons taktik var egentligen med nummer 10 Melby Limon? Bara att komma till ledning och släppa till Kahar QC? Ja, det tror jag på förhand. För han kan ju inte tro att Ulf Olsson skulle ta en lugn dödens när det var återstod 2 varv, så att, det var nog en gång fel som tog bort. Det kan man tro i alla fall. Nummer 8 Cabanoff följer det bakom i andra spår, följt av nummer 3 Fighting Back som har vilat det bakom. Finns då 2 i andra spår medan han drar på det framme. Ångloket nummer 4 Kahar QC. Så kommer upp till 1500 meter på 1.14,9. Han är ju otroligt galoppbenägen. Det har varit tidigare i karriären Kahar QC. Men även om man galopperar dig i den senaste starten, så har han ju blivit bättre och bättre på den punkten. Och styrkan, ja, styrkan har han. Och tittar du på nummer 4 Kahar QC, som har lämnat sina konkurrenter när vi ska ut på den bortre långsidan. Med nummer 6 Pampalo som 2, Melby Limon nummer 10 som 3. Är det bakom nummer 3 Fighting Back som är med som 5. Och i övrigt hittar vi väl inte så mycket i ärlighetens namn. Nummer 4 Kahar QC, storfavoriten upp till 2000 meters passeringen, kommer upp dit på en 15,1. Och då ska aktionerna vara med hela vägen in i mål också. Nummer 10 Melby Limon ut i andra spår, följs in tur av nummer 10 Fighting Backs. Det är läget in i den sista svängen. Nummer 4 Kahar QC med nummer 6 Pampalo där bakom. 10 Melby Limon borde väl också ha stumma ben efter sin rush. 3 Fighting Backs finns som 4, längre ner nummer 9 Brothers i namn. Likaså nummer 7 EBB Boko. 6 Pampalo, möjligtvis som den som kan ta upp jakten på nummer 4 Kahar QC, som leder när upploppet är kvar. Kahar QC följt av nummer 6 Pampalo, som närmar sig något. Ulf Olsson får sitta och passa på nummer 4 Kahar QC, så att han håller sig i rätt gångart. Ja, 6 Pampalo följer det bakom, men det är hur lugnt som helst. Det ser ut som att han springer 2 varv till. Han heter Kahar QC. Det är ett styrkefenomen som tränas av Katarina Lundström. Ett varv till. Ja, 2 varv till. Ja, det är onekligen en profil där. Det är verkligen en härlig häst. Alltså, han verkar inte bli trött. Och sen vet ju Ulf Olsson att kurvorna där, så vågar han inte köra på honom någonting. Utan han verkligen vill bara att han ska sköta sig själv och hålla stilen. Sen när han kommer in på rakarna, ja, då vågar han släppa på honom lite. Det var några ändå som försökte problematisera det lite. De körde lite grann mot honom där. Han är glad och nöjd skötare. Ja, kan man säga. Vad ska man säga om han? Jag vet inte, vad tycker du? Det finns inga ord. Jag funderar lite på, eftersom du vet att hästen kan ju galoppera lite var som helst, när som helst. Är man nervös? Ja, alltid. Jag brukar inte bli så nervös längre i loppet, men alltid med han. Jag får hjärtklappning varje gång. Men jag tycker att han har blivit så pass mycket stabilare, och han och Uffe. Är de ett bra team? Ja, de är suveräna tillsammans. Uffe är grym.
Kan du märka att Clara Kruse gillar Ulf Olsson? Ja, absolut. Det gör han. Det ser man på honom liksom. Ja, det är kul. Ser man att han gillar dig då? Hästen? Ja. Ja, men gör man. Det gör man. Så grattis. Ja, tack så mycket.